Do you know what the worst part of this job is? The smell. You fuckers always shit your pants right before I start picking out your nails one by one. And there I am, covered in shit, trying to do my job. Are you a shitter? Are you going to sew my new shoes? If so, let me know so I can adapt your going away present. Let's begin. Are you ready? Oh, this is going to suck for you big time. Let's start with the pinky one. Oh, nurse, we have a bleeder. Did you just shit your pants? Motherfucker! So, I've been told that you're trying to transport a car full of enemies across the borders. No, sir. I work as a cab driver, so the only thing I'm trying to do is to drive some friends to their relative. I hear there are Muslims in the car. Are you a little Muslim lover, maybe? $400. Do you think that I'm gonna let you transport a car full of enemies across the borders for $400? Do I look that cheap to you? The necklace you have there. Let me take a look at it. Okay, you can go. But if I see you here one more time, or any of your so-called friends, then I can promise you that I'm gonna personally cut you in pieces. Each one of you. Do you understand? Go. Hannah, I know I promised you no feelings would be involved, but something happened.
I can't help it. Maybe you were part of a game before. But now, the feelings I have for you, they're real. Talk to me. Wake up. Talk to me. I can sacrifice a lot just to wake up by your side. I love you. I love you. Ja, Lina och Jonas. Ni har bestämt er för att ingå äktenskap med varandra. Ja, det stämmer. Ja, nu är det dags. Äntligen. Det äktenskapet är ett stort steg att ta. Ja, nej, men vi är verkligen redo för det här. Jag har aldrig känt så här för någon annan. Jag vill dela allt med Jonas. Jag känner likadant för dig. Ja, det är härligt. Kärleken är en gåva. Ja. Är du gift? Nej, jag är skild. Herregud. Okej, och ska vi ta och titta lite på era bröllopslöften då? Vad säger du? Lina vill spela Celine Dion. Ja, My Heart Will Go On, du vet, från Titanic. Den är ju så fin. Den är fruktansvärd. Vad säger du? Vi kan inte spela Celine Dion. Ja, varför inte? Jag tycker det är en perfekt bröllopslåt. Titanic. En båt med oskyldiga människor på väg mot ett stort isberg. Pang! Säger det. Sugs man ner i ett stort svart hål. Ingenting kan rädda en. Tar ett jobb i en liten skånsk by. Sitter där i en omöblerad lägenhet och äter mikromat. Helt jävla ensam! Я могу дыра притыкнуть, как дыра притыкнуть? Давай, давай! Старая машина, и то сам ты ебаный година!